Med en ny process och lansering så kommer givetvis nya modeller i Asus Extreme-serie av moderkort, där man då satsar fullt ut på överklockare och riktigt entusiastiska gamers. Här har vi toppmodellen Maximus 6 Extreme, Z87-socken givetvis, och den stora skillnaden här mot föregångaren med Z77 är att man har lagt till en hel del nya funktioner, men även sett över exempelvis spänningsdelen, där man använder nya effektivare spolar och MOSFETs för att då ge en stabilare spänning och ett stabilare system vid tyngre överklockning. Det Asus har gjort i övrigt är också att man förvisso fortfarande har kvar en hel del överklockningsfunktionalitet här uppe i hörnet, som man har kallat sin OC-del eller överklockningsdel av moderkortet. Men det man har gjort med den här generationen är att man har flyttat ut mycket av den här funktionaliteten i en annan enhet som heter OC-panel. Vi har den stående här bredvid som är inkopplad nu i ett system, och här ser man då hur den kan se ut i standardläget. Man har en display där du kan se givetvis temperaturer, frekvenser och annan information, och det här går att växla då till ett extremläge där du kan få annan information som är mer relevant när du kör extremöverklockning. För den som vill så kan man trycka in den här enheten i ett chassi, men för de som är riktigt extrema och ska köra på seriös överklockning så kan man öppna upp här nere och koppla in en hel del olika mätinstrument, fläktar och annat som kan behövas när du ska köra mer extremare överklockning. Så att tanken är då att det här ska bli ett verktyg för överklockare som vill kunna köra in multimetrar och allting för att ha koll på systemet medan man benchar. Den här modulen går även att trycka in i chassit i en 5,25-tums port, och då fäller man ut den här lilla panelen så här, och sen har man då en cover runt själva LCD-panelen. Så att Asus har satsat hårt på funktionalitet i sitt nya moderkort. Man har även kört vidare på den här nya MPCIe Combo 2-kretsen, där man har tryckt in den senaste versionen av Wi-Fi-nätverk 802.11ac. Man har även stöd för då NGFF SSD-enheter, vilket ju kanske inte är direkt intressant på ett fullstort ATX-moderkort, men möjligheten finns ändå. Och i vanlig ordning ett riktigt välutrustat moderkort som ju kommer att ligga i de extremare prisklasserna, får man säga. Man har inga prisuppgifter på det här kortet ännu, och det kommer inte vara ute i handeln förrän om några veckor eller någon månad. Men Maximus 6 Extreme ser ju verkligen ut att vara något för dem som vill kunna pressa Haswell och Z87-styrkretsen till det yttersta med både överklockning och i en spelmaskin.